Det första skop jag tömde ut i Dublins sköna stad. Det följdes av det andra, tredje, fjärde snabbt i rad. Det femte blev jag mätt av och det sjätte gjorde mig glad. Men sjunde stopet räckte jag till närmste man och sa: har du sett att det sitter någon och fiskar på pubben? Vänd dig sakta om, se efter, är du snäll. För om du inte kan se det, ja då reser jag på stubben ifrån Dublin hem till Sverige redan ikväll. Och mannen som jag frågade, han tog mitt stop och log. Det är väl inget konstigt med ett medspö på en krog. Det kan vara bra att ha till hands vid stopet nummer 12, då feta laxar hoppar över ölbestänkta golv. Så har du sett att det sitter någon och fiskar på pubben, kan du ta det lugnt, det är inte någon risk. För en spöt börjar darra och det rycker till i gubben, och han plötsligt börjar fånga en massa fisk. Och stopet nummer 8 tömde jag på egen risk, och dit och nummer 9, 10, 11, ingen fisk. Sen gick jag hem, för just när klockan klämtade 11:30, då hoppar gubbar flötet upp på pubbens glatta golv. Men det är sant, om du ser en gubbe fiska på pubben, kan du ta det lugnt, du ändå kryras. Men om det sedan vid det 12:e stopet darrar till i Dublin, och du ser någonting på kroken, är det så dags. Då är det så dags, då är det så dags. Då är det så dags, då är det så dags.